Hej allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Idag ska vi prata lite om skillnader mellan en järnklubba och en driver. Och varför vi måste svinga lite annorlunda med driver än vad vi gör med järnen. Så häng med! Okej, så att först och främst ska vi börja diskutera tre olika variabler med de här klubborna som gör att vi faktiskt måste svinga den här klubban lite annorlunda med långa driven kontra kortare järnklubba. Största skillnaden är egentligen längden på klubborna. Ni ser att den här klubban är nästan ett helt grepp längre. 20-25 cm längre är oftast driven än din järnsjua. Och pratar vi från järnklubba till järnklubba så skiljer det bara en dryg centimeter. Så där behöver vi inte göra jättestora skillnader. Men klubban är väldigt mycket längre. Det kommer betyda att vi måste göra någon slags förändring. Variabel nummer två, det är att järnsjuan som jag håller här i min hand, den är 32 graders loft. Driven har 9. Det betyder att jag kan komfortabelt slå ner på den här bollen och ändå få upp bollen i luften. Men slår jag ner på bollen med den här rackaren, en lågspinnande 9-gradig driver, då kommer bollen inte att lyfta. Så därför måste jag då göra någonting annorlunda i min sving där också. Sen har vi ju även då live-vinkeln på den här klubban. Om jag ställer de här klubborna bredvid varandra där de vill ligga i marken, så är det en jätteskillnad på vart de här skaften pekar. Ställ mig lite längre fram så att det är lättare för er att se. Det betyder att den här klubban bör gå på ett brantare plan med järnklubban och ett flackare plan med driven. Är något som verkligen kommer att spela roll. Så att om vi då pratar om varför vi måste göra olika grejer, så är det ju då att när klubban blir längre så måste vi då förändra våran sving. Men vi ska börja med att loftet är mindre. Då måste vi försöka slå upp på bollen. Och där första som folk tänker på är att flytta fram bollen i stansen, och det är helt rätt. Men flyttar vi fram för mycket så finns det en tendens att folk börjar jaga efter den här bollen och faktiskt slå ner på bollen i alla fall. Längden och lajen, de har ungefär samma funktion. Men de kommer påverkas lite annorlunda. Att klubban är mycket längre och mycket flackare, det gör att vårat svingplan måste jobba mycket flackare med driven än vad det gör med järnen. För att vi faktiskt ska kunna slå inifrån och ut eller helt neutralt och då slå upp på bollen. Så att med driven så måste vi definitivt tänka flackare. Men eftersom det här skaftet är väldigt långt också, så tar det lite längre tid för det här klubbhuvudet att komma ikapp handtaget. Och det här är faktiskt den enda klubban som vi vill att handtaget ska vara precis rakt ovanför klubbhuvudet här i impact. Medan med järnklubban så vill vi ha handtaget strax framför klubbhuvudet. Och det betyder att vi måste försöka släppa loss den här energin något tidigare. Behålla vidden här i nersvingen. Medan med järnklubba så vill vi ha massa läge och faktiskt ha lite forward shaft lean i träffen. Så att om jag nu slår två olika bollar och så kommer jag då slå en järnsjua först och sen en driver. Då kommer jag då ta järnsjuan. Den kommer då gå på ett plan upp här någonstans. Om jag skickar iväg den upp här och så igenom. Då kunde jag slå en liten fade där. Nu försökte jag göra det här planet lite brantare än vad jag normalt sett gör. Slog jag en liten fade. Om jag istället tar driven här. Byter verktyg här även i systemet. Och så behåller jag den flackheten, eller den brantheten. Om jag försöker svinga med samma plan här. Ska vi se vad som händer med bollflykten. Inte den roligaste bollflykten i världshistorien. En låg slice. Nu ser vi vad jag hade för spår och blad. Slog ner på bollen 5 grader och utifrån 10 grader. Om jag då tar järnsjuan igen så ska jag då svinga den här med
ett driverplan. Så här bak någonstans. Ska vi se vad som händer med den. Överdråd. Alldeles för mycket inifrån och ut. Och jag tror spontant att jag slog upp på bollen. Jajamän, 8,4 grader inifrån och ut, 1,3 grader upp på bollen. Det vill vi ju då inte göra med en järnklubba. Om vi då tar driven här igen och så ska jag försöka slå den på driverplanet då. Så att vi jobbar flakt och fint här. Nu syns jag knappt i bild här, men vi ska se vad som händer med bollflykten, det är det viktiga. Slog jag den där lite på klacken, så jag kommer slå en till. Första driven jag slagit idag. Men vi ska se vad spår och blad gjorde. Så spåret var helt neutralt och jag slog upp på bollen 6 grader. På grund av lite dålig bollträff så var den lite spinnig upp till höger. Så vi provar en gång till. Ska vi se om jag kan slå den här lite bättre. Där. Träffade den lite på tån istället, där jag faktiskt tycker om att träffa bollen. Och då vart den alldeles spikrak. 279 meter, mitt i fairway. Och ett svingspår igen, helt neutralt, 5,6 grader upp på bollen. Och då en jättefin drive. Så att vad det här betyder för gemene man, det är att de flesta har någon slags favoritklubba. Och det är oftast den klubban som vi faktiskt träffar sakt plan med. Vissa träffar med järnsjuan, vissa träffar med pitching wedgen, vissa träffar med driven. De flesta är ganska dåliga på att manipulera det här. Men om vi tar de absolut bästa ballstrikersna i världen, kan ta Ludde Åberg som ett exempel. Han är fantastiskt duktig på att träffa planet med egentligen alla klubbor. Och det är varför han är så fruktansvärt bra på att slå golfbollar. När han lär sig att putta kommer han bli världsetta om man frågar mig. Men det som vi ska ta med oss ifrån det här, det är att förstå att vi kan inte ha ett och samma svingplan med alla klubbor. För att alla klubbor är inte byggda på samma sätt. En driver måste vara mycket flackare och en järnsjua måste vara mycket brantare. En pitching wedge kontra en järnsjua, det skiljer inte så mycket. Skiljer kanske 2 grader i livevinkel. Betyder att det skiljer ungefär 2 grader i svingplan. Men med en driver så skiljer det betydligt mycket mer. Så att kom ihåg det, att driven sticker ut lite grann. För att även om vi skulle ta en träklubba här. Om jag tar en träfemma. Och sen tar jag någon slags hybrid här. Det skiljer ganska mycket mellan driven och träfemman och sen träfemman och hybriden. Det skiljer ungefär en dess till träfemman och sen kanske 7 cm ner till hybriden. Efter det så blir det mycket, mycket, mycket kortare steg mellan klubborna. Och det är där många tycker att fan, jag är rätt bra med järnklubborna men jag är rätt dålig med träklubbor. Och det är för att det blir ett ganska ordentligt hopp där i vårt svingplan. Så kom ihåg, istället för att tänka massa svingspår hela tiden, försök tänka svingplan. För träffar vi svingplanet så blir det mycket, mycket lättare att ha ett bra svingspår mest hela tiden. Med det säger jag tack för idag. Tack för att ni tittar. Gilla videon, prenumerera gärna. Det hjälper jättemycket med att få ut budskapet. Och så säger jag tack igen och hej då.